God dag på er. Ja, som ni märker så har jag samma tröja på mig som jag hade igår dagen. Det beror på att jag spelar in samma dag som jag spelar in den andra vloggen. Så ja, nej. Det är väl bra så. Ja, lördagen kom ju ingen och igår kom det en och idag kommer det en. Och på fredag kommer fredagsfräckelsen som vanligt. Så ja, men det är ju bra. Det är jättebra. Och sen vet jag inte riktigt vad jag ska prata om, men det spelar väl ingen roll så, utan man kan väl bara prata på. Som Magnus Uggla, prata på. Jag kan hata att de pratar på för två. Ungefär så. Det är bara att söka på Magnus Uggla, prata på, så får ni höra den låten också. Jag har den inte hos mig, utan den finns på YouTube, så och det kan ju vara bra. Nej, jag har inte skabb. Det var bara det att det kliade lite. Okej? Okay? Ibland så kliar det, ibland kliar det inte. Så oavsett vilket så behöver ni inte tänka på det. Okej? Okay? Ja, nej, ny vecka, nya möjligheter som man säger. Och på onsdag kommer en ny uppdatering, så vi ses då. Ha det gott. Hej!